Storytel Original presenterar en ljudbokserie i 10 delar av Jesper och Joakim Ersgård. Inläst av Stefan Saup. Krampaktigt högg hon tag i sitt eget säkerhetsbälte. En plötslig acceleration och sedan ett ögonblick av total tomhet. Ett viktlöst tillstånd där tiden tycktes upphöra och nuet blev till ett oändligt ögonblick utan början eller slut. Som att vidröra själva evigheten. Och sen började helvetet. Svart stjärna. En filmiskt berättad science fiction thriller i högt tempo. Exklusivt på Storytel i juni 2016.